Trampa på i mitten. Skog. Här kanske kan hamna rätt. Appelqvist är med. Nu då Dahlqvist. Lisa Dahlqvist. Ja! Och kommer det där målet som jag väntat på i 48 landskamper. Lisa Dahlqvist. I den 40:e minuten tar Sverige ledningen. Hon fick ju blommor och blad inför matchen här i sin 103:e landskamp. Ja, behärskat. Lägger den till rätta. Kändes som hon tittar upp här, Jakobsson försöker hitta in där till Appelqvist i första hand. Till slut hamnar den hos Dahlqvist här. Hon liksom inte tvekar speciellt mycket och passerar Gemma Fey i hennes högra hörn. Det var alltså mars 2013 senast. Det är snart alltså 10 år sedan nästan.